Hej och hjärtligt välkomna till Hyresgästföreningens webbinarium med rapportsläpp. Marknadshyror i fyra städer. Uddevalla, Göteborg, Halmstad och Malmö. Vem vinner och vem förlorar på marknadshyror? Vad händer om Sverige beslutar sig för att införa marknadshyror? Vilka effekter får det för landets 3 miljoner hyresgäster? Löser det problemen med bostadsbrist i våra städer? Och hur påverkar det ekonomin för landets kommuner? Detta och mycket annat ska vi diskutera under denna timme. Ni får gärna ställa frågor och de tas upp i mån av tid. Vi spelar också in det här samtalet och det går att se i efterhand. Martin Hofeberg, chefsekonom på Hyresgästföreningen. Vi ska börja med att du ska få presentera några rapporter som berör Uddevalla, Göteborg, Halmstad och Malmö som tagits fram av undersökningsföretaget Ramboll på uppdrag av Hyresgästföreningen. Sedan har vi två ekonomiska experter, Fredrik Kopfs och Sandro Skocko med oss som ska kommentera och ge sina perspektiv. Och vi ska djupdyka i sakfrågorna. Jag som leder samtalet heter Caroline Schüber. Och med den inledningen så lämnar jag ord och bild till dig, Martin, chefsekonom på Hyresgästföreningen. Varsågod. Tack så mycket för det, Caroline. Då ska vi se om jag lyckas också med tekniken. Så, nu hoppas jag att ni ser detta. Det är så här att vi har valt att ge ett uppdrag till Ramboll, konsultföretaget, att göra en scenarioanalys av vad marknadshyror skulle innebära om det infördes i Sverige i 9 olika kommuner. Och idag så presenterar vi resultatet för 4 av de kommunerna. Och precis som Caroline sa så är det Göteborg, Malmö, Halmstad och Uddevalla som vi kommer att presentera resultatet för och med efterföljande diskussion. Bakgrunden till allt detta det är att det finns ett gäng utredningar som ligger som bereds i detta nu. Och det är statliga utredningar som kommer av att januariavtalet ligger till grund för det här regeringssamarbetet. Och alla dessa utredningar syftar på ett eller annat sätt att förändra balansen på hyresmarknaden. Och vi ser att det finns en stor fara i att den där balansen flyttas över från hyresgästkollektivet till fastighetsägarkollektivet. Att den här maktbalansen förändras till hyresgästernas nackdel. Och att då den här utredningen som är fri hyressättning i nyproduktion är väl kanske den som alarmerar allra mest. För att där har man då planer på att helt ta bort hyresgästerna ur den kollektiva förhandlingssystemet och ersätter det med individuella förhandlingar mellan fastighetsägare och hyresgäst. Och det befarar vi kommer leda till ett mycket sämre konsumentskydd. Och därför så vill vi uppmärksamma, vi drar ut den här tendensen i tangentens riktning. Idag utreder man fri hyressättning i nyproduktion, men vi ser att det här kan vara ett första steg på vägen mot marknadshyror i hela beståndet. Och därför har vi valt att ge Ramboll i uppdrag att titta på vad skulle det innebära om en sån reform infördes från en dag till en annan. Så att den här utredningen, de här rapporterna är helt enkelt resultatet av Ramboll arbete. Och de har då fått i uppdrag att simulera vad marknadsmässiga hyror skulle vara och i nästa steg hur det här skulle påverka hushållens konsumtionsutrymme. Så det är 2 siffror per kommun som vi kommer att presentera. Och sen lite andra nyanser på det. Och det är viktigt att komma ihåg att i det här scenariot då genomförs den här förändringen från en dag till en annan. Och det innebär också att det finns, Ramboll tittar inte på nästa steg. De tittar inte på, vad gör då hyresgästerna utifrån den här förändringen? Till exempel kan man ju tänka sig att vi skulle få mer trångboddhet om vi genomförde den här typen av reformer. Och det finns andra effekter man kan tänka sig, men det har inte Ramboll haft i uppdrag att titta på. Utan de tittar helt enkelt bara på rakt av vad händer från en dag till en annan med hyresnivåer och konsumtionsutrymme. Och metoden man använder sig av, den har Ramboll använt sig av tidigare när man gjort rapport på vår beställning. Det gjorde man 2018. Och den metoden i sin tur har Finanspolitiska rådet använt sig av när de har tittat på vad marknadshyror skulle kunna innebära i ett par svenska kommuner. Och det gjorde man 2017. Och bostadsrättsförsäljningar, det får liksom avgöra vad är värdet, vad marknaden är beredd att betala. Och det är ju en metod vi har valt, eller Ramboll har valt då. Och det här kalibreras sen mot
hyror i nyproducerade hyresfastigheter. Hyresfastigheter som är byggda efter 2013. Och ofta så är det så, är ju de då presumtionshyror, det vill säga hyror som är satta utifrån kostnader. Och presumtionshyressystemet kommer till för att ta höjd för ökade produktionskostnader så att man skulle kunna få in det i förhandlingssystemet. Och på många orter så är presumtionshyrorna, de ligger ungefär vad marknaden tål. Ibland är det till och med vakanser i vissa. Så att det har visat sig vara ett ganska tillförlitligt sätt att liksom försöka hitta någonstans en marknadsmässig hyresnivå. Så allt detta tillsammans då gör att Ramböll sen kan presentera vad det blir för hyresökning i en kommun och sen i olika områden i den kommunen. Och den här beståndet som vi tittar på, eller Ramböll tittar på, hur hyrorna går upp i, det är ju då alla lägenheter byggda innan 2013, eftersom de efter 2013, de används ju för att bestämma vad den marknadsmässiga hyran är. Så det är också en viktig sak att ta med sig. Okej, resultaten då. Jag kommer börja med Göteborg. Och då ser det ut som följer. Göteborg har en hyresnivå idag, en genomsnittlig hyresnivå på 1210 kronor per kvadratmeter. Det ligger på ungefär 5750 kronor för en tvåa på 57 kvadratmeter, en månadshyra alltså. Och i nyproduktionen då är hyran 1720 kronor per kvadratmeter. Så att där har vi den skillnaden. Och kötiden är i genomsnitt 7,5 år i Göteborg. Så att Göteborg har ju en omfattande bostadsbrist. Och mycket riktigt så blir också den genomsnittliga hyresökningen väldigt omfattande i Göteborg. Den är 51% på totalen. Sen så finns det vissa områden som får högre ökningar och andra som får lägre. Och det ser ni i grafen där i mitten. Och då ser man också månadshyran där till vänster. Så att till exempel så är ju månadshyran upp på 10 500 kronor då i centrum. Och sen så faller det ner till Angered som har den lägsta hyresökningen, men alla får ju hyresökning ett år. Och i det här scenariot då minskar konsumtionsutrymmet med hela 12 procentenheter, vilket innebär att man i centrum kommer lägga ungefär 42% av sin inkomst och på hyran. Och sen så faller det då motsvarande. Och i Västra Hisingen så är den här ökningen lägst, men alla får ju mindre att röra sig med i det här scenariot. Så ser det ut för Göteborg. Jag går vidare till Malmö. Malmö har en väsentligt högre hyresnivå idag. En förklaring till det är att det ligger ganska mycket, det byggdes ganska mycket kring millennieskiftet i Göteborg, eller i Malmö. Och det gör att i de här grundhyrorna som ligger i det som mäts, då är det alltså mer nyproduktion. Och det gör att man också har då mer eller högre hyror i det befintliga beståndet. Man har också systematiserat hyrorna, det vill säga man har uppdaterat bruksvärdessystemet i Malmö så att läge har ett större inslag i hyressättningen här än i andra kommuner som inte har systematiserat hyrorna. I nyproduktion så är hyran 1910 kronor per kvadratmeter. Och kötiden är i genomsnitt 3,5 år. Och det där är också intressant för att Malmö har i hög utsträckning byggt också efter millennieskiftet. Så att Malmö är en bostadsmarknad som i hög utsträckning är i balans. Och det är också det vi kan se då med att de genomsnittliga hyresökningarna vid marknadshyra skattas till i sammanhanget då endast 13% ökning. Om man då jämför med Göteborg så är det väsentligt mycket mindre. Och som ni också kan se då så har vi tre områden där det blir små sänkningar. Och det är Husie, Oxie och Fosie. Och det är helt enkelt så att i de områdena så har bostadsrättspriserna varit så pass låga så att det får genomslag på i den här modellen. Huruvida det faktiskt skulle leda till en hyressänkning med tanke på att det trots allt är bostadsbrist i Malmö, det återstår att se. Men i den här modellen som det räknar på har det resulterat i det resultatet. Och i det här scenariot så minskar hushållens konsumtionsutrymme med 5%. Och även där så finns det ju några där det är sänkningar. Men i de flesta fall så blir det ökningar. Och läge har ju som ser genomslag i hyressättningen idag, men det får något mer genomslag. Det är också det vi kan se i alla undersökta kommuner, att läge får ett väsentligt större inslag genomslag i hyressättningen.
Halmstad. Dagens hyresnivå 1160 kronor per kvadratmeter, vilket är 5850 för en månadshyra på 62 kvadratmeter. Och i nyproduktionen så är hyran 1700 kronor per kvadratmeter. Och kötiden här är ganska lång faktiskt. Den är nästan Stockholmsaktiga 9 år. Och den genomsnittliga hyresökningen därför då blir 19%. Så att här är det också ökningar i alla undersökta områden och såklart då på helheten också. Och i marknadsscenariot så minskar då hushållens konsumtionsutrymme med 5% och man hamnar då på ungefär 40% i området väster. Och i centrum så hamnar man på 38 cirka. Idag i genomsnitt i Sverige så lägger hyresgäster ungefär 28% av sin inkomst på hyran. Så att det här är ju en väsentlig förändring, vilket också innebär att man då har mycket mindre att lägga på andra saker till exempel. Så att den ekonomiska friheten minskar. Uddevalla, sista undersökta kommunen, också den som har lägst hyresnivå idag. Och i nyproduktionen så är också hyran väsentligt lägre. Den är 1520 kronor per kvadratmeter. Översatt i månadshyra så är det där 5000 kronor i månadshyra genomsnitt idag för en tvåa på 58 kvadratmeter. Och efter marknadshyra så är det 6230 kronor i månaden. I kötiden är ganska låg i Uddevalla, men den här, eftersom att det är ganska låga hyror idag så blir ändå ökningen procentuellt hög, 26%, näst högst av de här fyra undersökta kommunerna. Och det är ökningar i varenda område och läget får ett väsentligt större genomslag än vad det har idag. Och i marknadsscenariot så minskar hushållens konsumtionsutrymme med 7 procentenheter. Men man lägger lägre del av hyran eller av inkomsten på hyran idag i Uddevalla. Och här kommer man då upp i 35% till ungefär 28% beroende på vilket område vi pratar om. Ja, jag stannar där tror jag. Tack så mycket för den genomgången. Då har vi med oss som sagt två ekonomiska experter här idag. Vi har Fredrik Kopf, du har en doktorsexamen från KTH, är docent i fastighetsekonomi och arbetar på Lunds universitet och forskar kring bostadsmarknader och främst den svenska hyresmarknaden och dess regleringar både idag och historiskt. Och för full transparens så ska vi också säga att vi tillsammans med ytterligare en person driver den oberoende plattformen Bostadsbubblan som har fokus på fördjupning när det gäller bostadsmarknad och bostadspolitik. Vi har också med oss Sandro Scocco som tidigare har varit LO-ekonom samt chefsekonom på AMS. Han har också varit sakkunnig åt ministrar som Carl Tham, Mona Sahlin och Björn Rosengren och varit chefsekonom på tankesmedjan Arena Idé. Och 2020 så tillträdde du som chefsekonom för Vänsterpartiet. Jag tänkte att jag skulle börja med dig, Fredrik. Vad säger du om det som har framkommit i de här rapporterna? Och vad tror du händer om Sverige beslutar sig för att införa marknadshyror? Ja, det är ju jätteintressanta frågor. För det första vill jag tacka för att jag får vara med. Och tacka för att jag fick möjlighet att läsa de här rapporterna. Jag tror att en bra sak att kanske belysa först är liksom mitt perspektiv och vad jag brukar förorda. Så att vi liksom får någon transparens i den diskussionen. Så det hyressättningssystem som de här rapporterna försöker analysera, det är ju liksom en över natten förändring till ett helt fritt system med i princip spotthyror där de kan sättas lite hur som helst. Och det liknar ju lite grann ett system som jag själv förordar, men med skillnaden att jag skulle ju vilja se en ganska lång infasning av ett sådant system och jag skulle vilja se något som inte diskuteras här är ju ett konsumentskydd som jag tycker är väldigt viktigt att ha på en hyresmarknad om man vill ha en hyresmarknad som fungerar. Så det är ungefär vad jag står, bara kortfattat. Jag behöver inte gå in särskilt detaljerat i hur jag tänker mig att ett sådant system skulle kunna se ut. Men jag tycker att det kanske är viktigt att belysa att vi är inte jättemånga som jag som faktiskt förordar ett sådant system. Nationalekonomer typiskt sett gör det. Politiska partier tror jag inte att någon direkt gör det. Och där tycker jag kanske att man ska problematisera den bilden av att vi har en tillsatt
utredning nu som ska titta på fri hyressättning i nyproduktion. Och som Martin sa här, om man drar det i tangentens riktning så kan man förvänta sig att det här kommer utökas till fri hyressättning för alla lägenheter. Men som jag såg någon skriva på Twitter i morse eller om det var igår så kan man lika gärna säga att det är kollektivt förhandlade hyror. Om vi drar det i tangentens riktning så kommer vi få kollektivt förhandlade priser på alla konsumtionsvaror. Och det tror inte jag att vi kommer få. Och jag är inte heller övertygad om att vi kommer få en fri hyressättning för alla befintliga bostäder, även om jag då tycker att det vore önskvärt. Men om jag då får kommentera de här rapporterna så har jag några saker som jag vill säga. Och ni får säga till om jag pratar alldeles för länge, för det har en tendens att göra just det. Vi rör oss här från liksom Uddevalla norrut och så söderut genom Göteborg, Halmstad och ner till Malmö. Och vi rör oss alltså över ett ganska stort geografiskt område och ni har därtill flera rapporter som tittar på andra delar av Sverige. Och här tycker jag, med risk att bli lite tråkig, så tycker jag att man får titta på en del metodologiska avväganden som man gör här. Jag har ju själv använt den här metoden tidigare bara för Stockholm. Så jag är medveten om vilka typer av begränsningar som finns. Den ena som jag tycker är viktig att belysa här. Jag tänker belysa två begränsningar. Den ena är att man behöver ett stabilt jämförelseunderlag. För man beräknar de här marknadsmässiga hyrorna med hjälp av priser på bostadsrätter. Om man inte har ett stabilt jämförelseunderlag av bostadsrätter, det vill säga en tillräcklig mängd sålda bostadsrätter, så blir det också lite skakigt, eller riskerar att bli skakigt, vilka liksom marknadshyror man kan estimera, och då får man gå upp till större liksom områden och aggregera upp det här, men då blir det inte lika träffsäkert på olika områden. Och där tänker jag mig att Halmstad och Uddevalla så har vi en viss risk att vi stöter på problem här. Jag tittade bara snabbt på Hemnet i morse, och de senaste 2 åren så finns det enligt Hemnet, och det är förstås inte samma datamaterial som används här, men jag har använt mäklarstatistik som i princip, det är ju ganska överlappande, men det är 1000-tal lägenheter som har sålts i både Uddevalla och Hemnet i liksom det geografiska område som man är intresserad för här. Och jag tror att det kanske är lite litet för att få ett stabilt resultat. Däremot så blir då Göteborg och Malmö mer liksom pålitliga eftersom att man har mycket, mycket större jämförelsematerial i de två städerna. En annan sak som metoden förutsätter är att hyresrätter och bostadsrätter är likvärdiga varandra i liksom kvalitetsdimensioner. Och det är också en sak som jag tror varierar mycket över geografin. Så till exempel i Stockholms innerstad, där tror jag att hyresrätter och bostadsrätter är ganska likvärdiga. Medan ute på landsbygden så tror jag att det är mycket, mycket större skillnad på hyresrätter som kan vara i stor utsträckning eftersatta för att det inte finns någon ekonomi att renovera dem, och bostadsrätter som kan vara mer renoverade till en bättre standard. Och då blir det svårt att jämföra eftersom att vi inte kan mäta den här kvaliteten på bostäder. Vi vet bara hur stora de är och hur många rum de har. Så kan det också skapa vissa problem liksom baserat på geografin. Men det var liksom två tråkiga invändningar, och jag har själv använt metoden som sagt, så att jag tror ju på metoden. Det är det bästa vi har, så att det är svårt att göra så mycket annat än att vara liksom försiktig i hur man använder resultaten. Men nästa liksom viktiga punkt som jag tycker är mer intressant att trycka på, som jag tycker är liksom en stor förtjänst med de här rapporterna, är fördelningsprofilen på dagens hyressättningssystem som man kan utlösa från de här rapporterna, och främst från då figur 15 i alla rapporter, som ni behöver inte bläddra fram den, men den visar på sambandet mellan genomsnittliga inkomstnivåer i ett bostadsområde och hur stor hyreshöjningen skulle bli i kronor räknat i ett bostadsområde. Så om den är liksom, om det vi finner i de här är precis det som man har funnit i tidigare rapporter, och Ramböls rapporter för Hyresgästföreningens räkning för några år sedan hittade samma sak, Finanspolitiska rådet hittade samma sak, jag har hittat samma sak tillsammans med min kollega Herman Donner, att det vi ser är att de stora hyreshöjningarna är typiskt sett i bostadsområden där vi också har höga inkomster. Och tar vi Malmö som ett exempel här, så har vi där inkomsterna är som lägst runt 200 000 kronor, om jag minns rätt från den där figur 15 för Malmö-rapporten. Där kan vi förvänta oss lägre hyror med en tusenlapp eller två. Medan där inkomsterna är högst 500 000 upp till 600 000 kronor på årsbasis, där kan vi förvänta oss större hyreshöjningar. Och då är det liksom frågan som jag ställer mig här. Vad får vi ut av det här systemet? Vilka är det vi hjälper?
kontra vilka är det vi vill hjälpa med det här systemet. Jag har ju alltid sett hyresmarknadens problematik som i stort sett ett inkomstproblem. Folk har för låga inkomster för att bo i tillräckligt bra bostäder. Och ett sådant inkomstproblem löses inte nödvändigtvis genom att lägga sig i prisbildningen på marknaden, utan det löses bättre genom att korrigera upp inkomster och tillhandahålla bostäder till de som faktiskt behöver hjälpen. Och jag tror jag stannar där, för jag drog säkert över den tiden som anvisats mig. Vi följer upp en del av de frågeställningar som du också belyste, men vi lyssnar först på Sandro. Varsågod. Vad säger du om det som har framkommit i rapporterna, och hur skulle ett beslut om marknadshyror slå mot landets hyresgäster? Nej, jag tror den här typen av räkneövningar kan man ju alltid göra på lite olika sätt och använda lite olika antaganden, och de kan just bli lite olika svajiga beroende på hur stora urval man har och så vidare. Men jag tror att det är rätt otvetydigt att det kommer ju att leda till stora hyreshöjningar för många hushåll, och det är naturligtvis en fallande skala här som visas att Nu är inte den staden som kommer drabbas absolut hårdast mer i just den här undersökningen, utan det är ju Stockholm, och som tidigare finanspolitiska rådet har visat så är ju det relativt dramatiska hyreshöjningar i Stockholm. Men det de här rapporterna visar på är ju det att det kommer att bli hyreshöjningar som är rätt betydande även utanför Stockholm, inte minst i Malmö, men även då i Uddevalla och Halmstad och så vidare. Och med tanke på att så många kommuner anmäler bostadsbrist, så skulle man göra det på alla kommuner, så kan man väl just förvänta sig den här fallande skalan utifrån i vilken utsträckning bostadsmarknaden är i balans, helt enkelt. Att det finns en utbud och en efterfråga som möter varandra till dagens priser och system. Så att jag tycker väl det är väl i förväntans riktning det här resultatet. Det jag tycker är spännande att fundera och diskutera kring, det är ju egentligen vad är det för mål vi har med de reformeringar som vi nu står inför? Vad är syftet med dem? Och här är det ju väldigt tydligt. Jag tycker det tappas bort lite i diskussionen. Att det blir lite så här har vi marknadsföringsbråkare, de vill bara höja hyrorna, och här har vi de som inte vill det och de förordar ett annat system. Det kan lätt också bli liksom att de här nu som förespråkar marknadshyror, att de gör det bara för att kapitalägarna, så att säga, det vill säga hyresvärdarna, är intresserade av detta. Det är ju faktiskt inte så det ser ut när man tittar på det. Vi gjorde ju en genomgång av direktiven till den här som då handlar om fri hyressättning i nyproduktion. Och jag skulle ju säga att oavsett vilket system man förordar så är faktiskt problembilden helt och hållet gemensam. Det vill säga de problem vi har på hyresmarknaden berör inte resursstarka grupper. Det är inte heller så att det bara berör grupper som har extremt dåligt med inkomster och så vidare. Utan det berör breda grupper av låg- och medelinkomsttagare, och särskilt i storstäderna, men också utanför storstäderna. Och då tycker jag att givet nu att alla faktiskt är överens om den målformuleringen eller problemformuleringen, att det här är problemet vi har, det är det problem vi ska lösa. Då måste man ju ställa sig frågan, i vilken utsträckning skulle en sån här förändring de facto underlätta för de här grupperna? Då skulle jag ju säga att det är relativt entydigt att inte göra det, utan tvärtom så kommer det ju bli hyreshöjningar för nästan alla. Det finns säkert undantag som vissa delar i Malmö och så vidare. Sen så skulle jag säga, där skulle jag väl kunna ha en metodologisk invändning, och det tog ju andra sidan Hoveberg själv upp, och det är ju det vi har sett, som vi pekar även på vår rapport från Bostad 2030 när jag var utredningschef där och tittade på direktiven, så är det ju så att du får ju en press utåt i systemet. Att tittar man till exempel på studier där man har gjort, i länder där man har gjort liknande reformering, så har det inte lett till prissänkningar i de områden som har varit mest utsatta.
Utan när personer som då har relativt goda inkomster trycks ut från sina områden, då söker de sig till så att säga nästa område i stegen och sen blir de utpressade därifrån. Och det gör det att priserna stiger över hela fronten på grund av den här dynamiken. Och här finns det en studie som vi ännu inte har publicerat i vårt 2030, men där vi faktiskt tittar på hur allokerar marknadsbesättningen bostäder i förhållande till behov och hur allokerar man det i förhållande till då det förhandlade hyressystemet. För det finns en mytbild att ja, det förhandlade systemet leder till att folk bor fruktansvärt stort och att hade man bara haft en marknadsmässig prismekanism hade folk anpassat sig mycket mindre. Men när man tittar och jämför, för vi har ju betydande delar helt enkelt av marknaden som är marknadsprissatt, bostadsrätter och villor. Och då ser man ju väldigt tydligt att de som kan så att säga, och det är inget, jag tycker själv att resultatet var rätt väntat, att personer som är välbeställda har en preferens för ett större boende helt enkelt. Och har man gott om pengar, då kan man tillfredsställa den preferensen och helt enkelt bo väldigt stort. Så det visar sig när vi tittade på det här. Jag vet inte, det är Hyresgästföreningen som har kontakt med Bostad 2030. De kanske kan få ut den där rapporten så småningom. Men då ser man ju det att det är mycket, mycket större snedallokering i det beståndet som är marknadsprissatt jämfört med det förhandlade beståndet. Så att jag har väldigt, väldigt svårt att se hur det här är en lösning på ett problem som vi alla har formulerat gemensamt. Det vill säga hur ska låg- och medelinkomsttagare kunna bo till anständiga liksom, priser och till anständiga bostäder. Sen kommer de alltid bo någonstans, men där har ju vi ambitioner avseende standarder och så vidare. Och den sista kommentaren gäller det att nu är ju det en väldigt teoretisk övning i att vi ska ha marknadsbesättning över hela beståndet. Men då ska man ju vara medveten om att det finns ingenstans i hela världen. Det är en oerhört teoretisk föreställningsvärld. Utan alla länder måste på grund av att man har ett uppdrag att faktiskt se till att människor och medborgare har någonstans att bo. Det är ingen som säger, har du inte råd att bo så får du bo på gatan. Utan och då får man ju sån förhandling på de följer av segregering och andra problem som kommer. Så att det, man ska vara medveten om, diskuterar vi ett fullt system av marknadshyror så finns inte det. Utan det vi får är ett blandsystem av extremt hårt reglerat system. Mycket hårdare reglerat idag. Både avseende hyra och då vilken inkomst man får om man bor där. Och sen ett system som är helt fritt. Och frågan är om den är mindre reglerad än ett system som är liksom lite högre genomsnittligt reglerat i hela systemet. Och den diskussionen tycker jag också är saknad. Tack för mig. Tack. Fredrik, vad säger du om det? Är problembeskrivningen gemensam som Sandro säger och lite som det han är inne på här på slutet? Alltså, hur kan politiken lösa de problem som ändå uppstår när hyrorna höjs? Nej, jag håller absolut med om att det är den liksom gemensamma problembilden. Vi har bestämt oss för att vi ska ha en viss liksom lägsta standard på hur, vad vi som liksom samhälle gemensamt tycker att det är acceptabelt att människor bor. Och därför tycker vi inte att det är acceptabelt att folk står på parkbänkar eller under broar. Liksom. Vi vill att människor ska kunna flytta in i egna bostäder. Det som jag ställer mig frågan till är ju huruvida det hyressättningssystem som vi har idag faktiskt leder till ett sådant önskvärt utfall. Och det är det jag tycker är intressant med de här rapporterna, att det visar på att vi omfördelar resurser. Ja, det vet vi. Liksom det är det som händer när man reglerar ner hyror till lägre än jämviktsnivå. De som bor i lägenheterna behöver betala mindre för lägenheten än vad de hade behövt göra i ett annat system. Det är liksom syftet att belysa det i de här rapporterna. Men det som jag tycker är väldigt viktigt med rapporterna är att de belyser att det skiljer sig hur mycket vi subventionerar eller hur mycket vi hjälper hushåll beroende på vilka inkomster de har. Och där, just som jag sa, Malmö är ett jättebra exempel i de här rapporterna där det här liksom visar sig särskilt extremt att de som har lägst inkomster eller de som bor i områden med lägst genomsnittliga inkomster, där skulle hyrorna bli lägre. Medan områden med väldigt höga inkomster, där skulle hyrorna
där skulle hyrorna bli högre i genomsnitt. Och där undrar jag då, om vi nu har den gemensamma målbilden att vi ska hjälpa framförallt de med låga inkomster, ska vi inte ha ett system då som faktiskt gör det och inte skapar ett större problem för dem med låga inkomster, men istället hjälper dem som har liksom över medelinkomster? Alltså jag får liksom inte ihop den bilden. Och sen det sista som Sandro säger, som jag tycker är intressant och som det är någonting som jag känner igen i debatten lite då, det är det här liksom fokus på att ett alternativt system där vi skulle fördela vissa lägenheter med hjälp av inkomstkrav och där de lägenheterna skulle vara hårt prisreglerade, det skulle eventuellt ge mer regler. Och visst, det kan det väl mycket väl göra. Jag tror inte att det finns någon som direkt förespråkar ett system som liksom mer eller mindre regler, utan det är ju vad reglerna säkerställer, vilka utfall vi får som är intressanta. Jag ser gärna ett system med mycket, mycket mer regler om det är så att det också blir träffsäkert och hjälper dem med låga inkomster. Martin, du räcker upp handen. Det framgår ju tydligt i alla rapporter att det är ett radikalt förändringsscenario som analyseras. Tycker du att det speglas här i inläggen? Ni har ju ändå valt att titta på ytterligheterna som du själv sa. Ja, men, och det är ju för att få till en diskussion också vad vi tror kan att det leder till på sikt. Sen så, som Sandro var inne på, så finns det ju andra konsekvenser. Vad gör hushållen? Jag var också inne på det inledningsvis. Vad gör då hushållen ställda inför en väsentligt högre boendeutgift? Ja, men förmodligen så de som inte klarar att bära den kommer att göra någonting. De kommer att gå ner i kvadratmeter. De kommer att flytta samman. De kommer att flytta längre ut. Alltså det kommer ju finnas konsekvenser. Och de har vi inte tittat på här. Utan det här är ju bara från en dag till en annan. Men det är också för att få till en diskussion om det här som vi tycker är viktigt. Sen som jag tänker på det här med social housing, olika särlösningar för låginkomsttagare. Alltså det finns ju en trend nu i Europa när man börjar titta på de här systemen som har blivit allt mer selektiva, allt mer riktade mot vissa grupper. Det är att i de länderna, Frankrike till exempel, det finns andra länder också, där man har gått i den riktningen, då börjar man nu se att nej, men nu finns det ju inte, de har blivit underfinansierade de här systemen, det finns inte nog med bostäder åt den här gruppen. Och det finns en sån här statsvetenskapligt begrepp som är, eller ett citat som är, services for the poor are poor services. Det vill säga, utsatta grupper är inte tillräckligt stort och starkt väljarkollektiv för att kunna dra igenom sina reformer och stärka de reformerna. Och då blir de underfinansierade. Och det är någonstans tanken bakom de här generella idéerna som har stått bakom den svenska välfärdsstaten och även då bostadspolitiken, att någonstans så blir det svårare att bryta ner system från de som inte vill ha ett, om det står stora väljarkollektiv bakom det, för då finns det liksom en bredare bas. Och man börjar prata nu i vissa länder om att nej, men nu måste vi nog ha en bostadsform för den här gruppen som är just ovanför den som är, ja, men hemlös, men just under någon sorts genomsnittsperson. Det vill säga man famlar efter fler lösningar när man märker att de här väldigt selektiva lösningarna, de löser inte problemet, utan det blir bara att ja, men då får de en massa, då blir det brist på sådana lägenheter. Därmed är inte sagt då att vårt generella system någonstans har lyckats. Det har ju underfinansierats i 25 år. Vi har ju inte en statlig bostadspolitik nu som vi hade för då 25 år sedan. Och det har gett en stor bostadsbrist, och då får vi också svårigheter med att försvara den här generella modellen. Och hyressättningen, den ska ju inte göra allt det där som Fredrik är inne på. Den ska ju egentligen bara se till att hyresrätten är en trygg och långsiktig upplåtelseform med förutsägbara boendekostnader. Det är det vi har hyressättningssystemet till. Sen så har vi andra sociala ambitioner, men det är andra delar i den bostadspolitiska verktygslådan som ska lösa de problemen. Fredrik, vad säger du om det här? Känns det som att det är inte bara ett steg, utan det är ju som du själv sa, det behövs ju en helhetslösning. Är det problematiskt då att också försöka hitta det här träffsäkra systemet? Om man tittar på andra europeiska länder så är det ju väldigt svårt. Hur går man från att det i teorin låter väldigt bra till att det verkligen funkar ute i praktiken? Ja, alltså det är ju jättesvårt, och man får väl komma ihåg att inga system kommer någonsin att vara perfekta. Det finns ju en annan, för att bara knyta an till det som Martin säger, en Arthur Director som var professor i nationalekonomi eller juridik och svåger till Milton Friedman,
i båda verksamma i Chicago. Han formulerade en lag som säger något i stil med att merparten av politisk policy kommer att gynna en stor medelklass på bekostnad av dem med absolut lägst inkomster och de med absolut högst inkomster. Och så är det ju, jag menar, det är ju inget undantag här. Jag tror också att ett system med sociala bostäder skulle riskera att underfinansieras, och vi skulle kunna mycket väl kunna få se lägenheter med lägre kvalitet där. Men jag ser heller inte hur liksom det nuvarande systemet är särskilt mycket bättre i att hjälpa människor. Båda systemen kommer med sina olika typer av problem. En annan sak som jag också tycker är intressant och som Martin är inne på, det är liksom hur ser det ut i övriga Europa? Och där tycker jag ju mig se en tendens, inte övriga Europa endast, utan större perspektiv över världen. En tendens att gå mot mer reglerade hyror, och där får man fråga sig vad beror det på? Och jag är åter till liksom inkomstproblemet. Vad vi har i stora städer som Berlin, som Bryssel, som London, som New York är stigande bostadspriser. Och de stiger för att vi har ett trögrörligt utbud. Det är svårt att bygga nya bostäder för att de som redan har flyttat dit i stor utsträckning inte vill se nya bostäder, för att nya bostäder kommer på bekostnad av andra liksom kvaliteter som de har. Man måste bygga igen parker som de gillar att vara i. Gärdet i Stockholm är ett jättebra exempel. Där, liksom, vad är perspektiven här? Ska vi ha en jättestor gräsmatta där de som har råkat eller lyckats ta sig in på liksom Östermalms bostadsmarknad ska kunna rasta sina hundar och springa liksom i ett spår? Eller ska vi bygga tusentals nya lägenheter där som skulle pressa ner priserna och möjliggöra för betydligt fler personer att ta sig in? Så absolut, här tror jag, liksom, ska man se till nyproduktionen och vilka liksom problem vi vill lösa där, då tror jag inte att prissättningen har en jättestor betydelse, särskilt inte i relation till regleringen av markanvändning som ju stänger ut en hel del nyproduktion. Sandro, vad säger du när du lyssnar på Fredrik? Vad ser du för, liksom, är det en risk? Alltså, hur ser du att samhällsekonomin skulle påverkas vid ett sånt här, det blir ett helt nytt system för hela marknaden? Alltså det händer ju en rad olika saker som jag tycker är rätt olyckliga, kan man säga. Det ena är det att vi ska vara medvetna om att de här hyreshusen är ju köpta med befintlig reglering. Så att de är inte prissatta som om de skulle vara på en marknad. Det du gör om du lyfter bort den regleringen som har en återhållande effekt på då priserna, då sticker ju priserna iväg, vilket är rena rentiäreffekter. Alltså jag tror att, så att du gör ju en förmögenhetsöverföring till de som råkar just nu äga de här husen som är rätt betydande. Jag tror finanspolitiska rådet här för mig räknade upp till 27 miljarder och liknande som plötsligt bara ska föras över till de här personerna som har haft turen att äga. Så att det är en aspekt som jag tycker är lite märklig. Och då hade tänkt finanspolitiska råden, ja då tar vi tillbaka de pengarna, delvis i varje fall. Med tanke på min bakgrund i regeringskansliet, både som tjänsteman och politisk tjänsteman, så kan jag säga att så lätt funkar inte världen. Finansdepartementet har ingen pistol, de går ut och lånar fastighetsägare med, utan det är ett knepigt sätt att försöka göra den typen av omfördelning när man väl har flyttat över pengarna. Men om man bortser från det, att det skapar jättestora rentiäreffekter, så måste vi ju ställa oss frågan också. Vi har ju egentligen en stor bostadssektor, men också en stor industri- och privatkonsumtionssektor, så att säga. Den är ju dynamisk och konkurrensutsatt och produktiv. Vill vi verkligen flytta över stora inkomster och ökad förtjänst i en sektor som faktiskt ändå är relativt odynamisk, och de senaste 20 åren har karakteriserats av negativ produktivitetsutveckling, från i praktiken privat konsumtion och vårt övriga näringsliv? Alltså det finns ju inga gratisluncher här. Alltså om du plockar 5-10% i hushållens budget, då kommer de att konsumera någonting annat mindre. Och det betyder att vi flyttar över pengar, vinstutrymme flyttas ifrån det, så att säga, det dynamiska näringslivet som är konkurrensutsatt till i praktiken räntjärinkomster i bostadssektorn. Och det tycker inte jag heller i sig är någon positiv utveckling. Men sen måste jag också kommentera det här med
segregeringen. Att det här påminner oerhört mycket om diskussionen om friskolorna faktiskt. Det är ett av de stora argumenten med att införa friskolorna var det lite det som Fredrik är inne på. Att ja, men skolan är ändå redan segregerad. Därför att de bästa skolorna ligger i de mest välbeställda områdena. Så att vi ska bryta segregationen genom att införa ett marknadssystem. Och då sa också väldigt många, jo men det här kommer ju bara ytterligare förvärra segregationen. Och idag, ett decennium senare och mer, så har vi en hel del studier som just pekar på att ja, det var precis det som hände. Och det är ju naturligtvis det som kommer hända exakt här också. Jag håller helt med för att resursstarka personer idag på olika sätt, även på den förhandlade hyresmarknaden, har resurser att liksom bättra sitt boende och tillskansa sig en relativt positiv position på bostadsmarknaden. Det är inget tvivel om det. Men det möjliggör också för andra som inte har de ekonomiska resurserna att bo i de här områdena, vilket gör att det faktiskt minskar segregationen. Det som kommer hända om vi marknadsbesätter de här områdena, det är ju säkert som allmän i kyrkan att segregationen blir ännu värre. Och särskilt om vi sedan tillför social housing i ett sådant system, då har vi ju riktigt cementerat en segregation på bostadsmarknaden. Så jag tycker man hela tiden måste gå tillbaka till de målformuleringar man har. Det vill säga, här vill vi hitta ett sätt att lösa problemen för låg- och medelinkomsttagare att komma in på bostadsmarknaden. Gör det här, det har jag väldigt svårt att se. Vi vill inte att segregationen ska öka, utan tvärtom vill vi minska segregationen. Kommer ett sånt här system göra det? Med absolut sannolikhet inte. Va? Och där får man väl ändå, nu när Milton Friedman kom upp här, så är väl inte det en av mina stora idoler. Men jag håller med om en sak han har sagt. Ingenting gott kommer utav att ansamla fruktansvärt många fattiga människor på samma område. Han var nämligen emot social housing. Så att det är väl den, och det är den uppfattningen delar jag helt enkelt. Så att ja, jag tycker definitivt att vi ska bekämpa segregering. Väldigt svårt att se hur detta skulle leda till. Får jag fråga där, vilka andra alternativ än marknadshyra finns med samma påstådda effekter på bostadsmarknaden enligt dig, Sandro? Ja, alltså där är jag nog inne på Martins linje. Det vi glömmer är att vi hade ett system. Vi hade ett system som byggde på att staten hade sociala ambitioner. Det var också det Fredrik var inne på. Jo, vi har det. Vi vill att människor ska ha en viss boendestandard i det här landet. Det betalade även politiken för på olika sätt. Att, ja, vi har en politisk ambition. Den kommer kosta pengar. Vi kombinerar ett starkt utbud med en förhandlad modell. Det tillsammans kommer att lösa de här problemen vi har på bostadsmarknaden, och det kommer göra att utbud och efterfrågan kommer i balans. Vad som hände på 90-talet var att vi helt enkelt tog bort den ena halvan av systemet, och nu är vi på väg att ta bort den andra halvan på grund av att man öppnar naturligtvis upp för att systemet fungerar dåligt när man inte har sett till att utbudet växer i den takt med befolkningen. Så att det finns en väldigt stark legitim kritik av dagens system att det inte har levererat. Men det beror på att man har tappat ena benet. På 90-talet såg man bostadsmarknaden som ett skatteobjekt som alla andra. Och det synskiftet fungerar inte med att man har de här sociala ambitionerna. Och de sociala ambitionerna håller man ju fast i, både avseende bostadssegregering, bostadsstandard och så vidare. Ja, då måste man också se till att utbudet fungerar bättre. Och det finns det många sätt att göra, men det kommer att kosta pengar i statsbudgeten också. Fredrik, vad säger du om det? Ser du några andra alternativ som får samma påstådda effekter? Som en avreglerad hyressättning? Ja. Ja, det vet jag inte riktigt. Om jag gör. Alltså jag vill också knyta an till det här, liksom en utbudspolitik som man kan tänka sig. Det var ju inte... Den avskaffades ju av rimliga skäl. Liksom. Dels det var alldeles för dyrt att upprätthålla.
Men ett annat stort problem med den gamla subventionspolitiken som var liksom storskalig var att vi byggde fram bostadsområden som ingen ville bo i riktigt. För det riskerar att bli så när man behöver för varje ny generation bygga ett nytt bostadsområde för att folk inte flyttar till följd av att att de inte behöver för liksom, lägre hyror gör att det är lättare att stanna kvar helt enkelt. Så väldigt starkt besittningsskydd gör att den äldre generationen behöver inte flytta, och då för varje ny generation som ska in på bostadsmarknaden så behöver bygga ett nytt bostadsområde. Det där är ju problematiskt, för det speglar ju inte riktigt hur människor vill bo. Och jag skulle nog säga att det där har vi byggt fram och subventionerat fram den här segregationen som nu Sandro inte vill ha. Det tycker jag är ett ganska stort problem. Jag gillar liksom segregationsfrågan. Jag tycker den är intressant. Jag är inte övertygad om att vi behöver motverka segregation. Jag ser liksom inte var vi skulle stanna någonstans. Det är uppenbart att en perfekt blandning av människor i alla olika sätt man kan kategorisera människor på är omöjlig att uppnå. Men att lägga till i den diskussionen om segregation tycker jag är viktigt. Att liksom belysa de studier som faktiskt har gjorts. Vi har ju en på svenska data som gjordes av Cecilia Enström Öst och Bosse Söderberg och Mats Wilhelmsson för ett antal år sedan, 13-14, jag kommer inte ihåg exakt när. Där de tittar på bostadsrättsmarknaden och hyresrättsmarknaden och ser hur ser segregationen ut på de här två marknaderna. Och mycket riktigt, så som det brukar belysas, så är liksom segregationen i inkomst är större på bostadsrättsmarknaden, för att man genom inkomst tar sig in på bostadsrättsmarknaden. Är det dyrare så krävs det allt annat lika högre inkomst för att ta sig in. Men i andra mått på segregation, etnicitet till exempel, så är hyresmarknaden mer segregerad. Och anledningen där är att vi har ett fördelningsmodell som baseras på kötider. Och det säger sig självt att kommer du från Syrien till Sverige för 5 år sedan och det krävs 35 års kötid för att få flytta in granne med folk som lyckades ställa sig i kö 1982, liksom, så är det en ekvation som är svår att få ihop. Och där kan man ju då knyta an till det social housing. Jag tycker att Sandro målar upp en olycklig bild av det. Jag vill ju inte heller ha ett jättestort område där vi tvingar alla fattiga att bo, utan jag skulle ju, om vi ska ha ett system med sociala bostäder där vi tillhandahåller bostäder istället för bostadsbidrag, så ser jag ju hellre att man spränger in det lite överallt i beståndet. Och det kommer också komma med en rad problem, men det gör alla system som sagt. Martin, du har lyssnat in här. Vad säger du? Tycker du att det ofta debatten blir alldeles för ekonomisk och på en teoretisk nivå där det faktiskt slår mot både befintliga hyresgäster men också de som ser en dröm av att få flytta in till en hyresrätt i framtiden? Ja, men alltså det är klart att jag tycker ju att debatten förs på väldigt många olika plan samtidigt. Men den här diskussionen som vi är involverade i, ja, men den blir lätt ekonomisk, absolut. Jag reagerade lite grann på det där. Jag tror ju, Hyresgästföreningen tror ju också det, att vi behöver en helt annan typ av finansieringsmodell. Men att den förra finansieringsmodellen, den som vi hade då fram till 90-talet, skulle ha lett i sig till miljonprogrammet och den typen av stadsplanering och arkitektur. Det tycker jag är lite sådär, det är lite svajigt, för att under den här efterkrigsperioden, alltså från 45 fram till då 93 typ, då hade vi en massa olika stadsplaneringsideal. Och jag tror att när man frågade arkitekter vilken typ av områden de helst vill bo i, då är det 50-talsområdena de helst vill bo i. Och det var ju också finansierat med statliga medel. Så att vi hade ju en stor statlig bostadspolitik under hela efterkrigstiden. Just miljonprogrammet får ju oftast klä skott för det, men det är ju 10 år av hela efterkrigstiden, och det är liksom inte rättvisande. Så att jag tycker inte att bara för att staten står för kulorna så behöver det bli miljonprogram. Jag tror att det där påverkas i väldigt hög utsträckning vilken typ av ideal det finns i samhället just när man bygger det där. Den andra biten, det är det där med segregation. Jag tror att det är ganska lätt att se vad som är fel väg att gå ifall man vill minska segregationen. Jag tror att marknadshyror skulle leda till ökad segregation. Och jag tror att social housing gör det också. Men det är inte lika uppenbart att säga vad är det då vi ska göra åt segregationen. För att återigen, även på det här området, så är inte bruksvärdes- och förhandlingssystemets främsta uppgift att hålla tillbaka segregationen. Det får ofta klä skott för det, just eftersom att det har blivit så att vi håller nere hyresskillnaderna mellan olika områden. Men det är inte tanken, det är liksom inte designen med systemet, utan
Återigen, bruksvärdesförhandlingssystemet är till för att hålla hyresrätten som en trygg och förutsägbar upplåtelseform med förutsägbara boendekostnader. Det är syftet, trygghet i grund och botten. Segregation tror jag också måste bekämpas på olika sätt, men det är inte lika uppenbart att säga vad är det då som ska göras av segregationen, eftersom att det finns en efterfrågan på segregation hos befolkningen. Och ju större inkomstskillnader där och statusskillnader på olika sätt vis, då kommer ju det där få effekter på hur folk väljer att bosätta sig. Jag tror att man måste göra en massa åtgärder för det. Hålla ner inkomstskillnader är en sak. Se till att varenda del av staden är attraktivare än annan. Men det är liksom inga uppenbara quick fixes för att komma åt segregation. Fredrik, du var inne på att du, när, i det system du ser så ska det vara en lång infasning. Kan inte du berätta lite, hur tror du att en hyresmarknad skulle se ut då efter 5, 10 respektive 20 år? Ja, men det jag vill se är ju också trygga boendekostnader. Det är liksom en sak som jag tycker är viktig och tycker är viktig att behålla. Det jag har nog riktat in mig på mycket är ju att jag ser inte hur då viljan att ha trygga boendekostnader gör att vi måste reglera hyror mellan hyresgäster. Så en tänkbar liksom infasning av ett system som jag ser framför mig, det är att man går till ett system som skulle ge ungefär de hyrorna som syns i de här rapporterna. Och de är ju liksom trygga och förutsägbara om de inte tillåts ändras med 50% hela tiden. Men att hyrorna i Göteborg då är 50% högre, men att jag som hyresgäst vet att de är vad de är liksom. Då vet jag ju det när jag flyttar in i en bostad. Och då har jag en ganska trygg situation där jag kan välja liksom bostad efter plånbok och preferens. Sen över tid så förväntar jag mig att har vi ett system som tillåter att det byggs i områden som är attraktiva, ja, då kommer det att ge en press nedåt på hyrorna. Och i det här systemet så kommer sådana signaler att skickas vad vill man bygga och vad vill man inte bygga. För man bygger där folk vill bo helt enkelt och där efterfrågan är stor. Det är väl ungefär det jag ser framför mig. Sen ett besittningsskydd på det tycker jag är viktigt. Och jag har landat i ett system där jag inte tycker att besittningsskyddet behöver vara för alltid som det är idag. Att en hyresgäst ska beredas möjlighet att bo kvar så länge de vill. Utan jag tycker att man kan begränsa besittningsskyddet till, och mitt förslag har varit 10 år under lång tid. Och det är fortfarande i ett internationellt perspektiv ett väldigt starkt besittningsskydd. Norge har till exempel marknadsanpassningar vart tredje år på liksom årslånga kontrakt. Som exempel, Finland har inga sådana begränsningar, utan där är det ettårskontrakt. Men också stor, Finland är en bättre jämförelse, de har en stor hyresmarknad. Norge är en dålig jämförelse, de har nästan en hyresmarknad. Allt det baseras mycket på att folk äger sina bostäder. Men hyresköerna försvinner igen. Problemet är väl också någonting som väldigt många undrar över. Alltså, löser det här problemet på de bostadsbrist som vi har i alla landets kommuner, de större delen av landets kommuner, men framförallt i storstäder? Nej, just det. Och jag menar ju på att problemet är ett inkomstproblem. Det finns hushåll som har för låga inkomster för att bo i bostäder som vi tycker är adekvata att bo i. Och där menar jag ju på att det löses inte genom att säga att hyran får inte vara högre än sån här. Men vi har ingen kontroll över vem som flyttar in. Vi kan ju ganska enkelt identifiera den grupp människor som inte har tillräckligt höga inkomster för att efterfråga bra bostäder. Precis som vi kan identifiera den grupp som inte har tillräckligt höga inkomster för att äta sig mätta på dagarna. De ger vi liksom högre inkomst så att de kan äta sig mätta. Vi reglerar inte alla priserna på ICA och hoppas att de hjälps av det systemet. Sandro, vi har pratat väldigt mycket fördelningspolitiskt. Tycker du att dagens system idag inte ger den fördelningspolitiska grund som den borde göra? Nej, det är som jag var inne på. Att det går definitivt att göra dagens system mycket bättre. Och det jag saknar är ju framförallt att man också tar ett ansvar för utbudet. Därför i grund och botten, har vi inte ett vettigt utbud, då handlar det bara om vilken mekanism vi ska fördela bristen. Antingen fördelar vi bristen efter pengar, det vill säga att de med minst pengar får inga bostäder, eller fördelar vi bristen via kötid. Vi måste få en bättre utbudspolitik. Och det skulle jag säga att det finns ingenting som tyder på att marknaden skulle leda till att vi löser den här typen av utbudsproblematik. Och jag tycker det är väldigt intressant det här med faktiskt grundläggande synen på hyresrätten. Jag menar, Fredrik här tar ju upp liksom att han tycker inte att det ska vara en liksom ständigt besittningsskydd, utan man kanske ska ha lite kortare perioder och så vidare.
Det här påminner ju väldigt mycket om Moderaternas partimotion. De målar ju upp en vision i deras bostadspolitiska partimotion. Men där är den också väldigt tydlig att de tycker att det permanenta boendet är det ägda boendet. Och sen så beskriver de väldigt mycket hyresgäster som en go-between-boende. Alltså när man, texten är till och med på den karaktären, va? När man liksom är ung och kanske vill åka ut och resa eller bo någon annanstans, då är det bra att ha ett hyresboende. Eller man ska jobba på en annan ort en period, då är det bra att ha en hyreslägenhet. Men det är ju inte alls så vi i Sverige ser på hyreslägenheten. Utan hyreslägenheten i Sverige är ju en permanent boendeform. Det är nog väldigt många familjer ute i vårt avlånga land som tänker sig att jag bor i en hyreslägenhet och har löst min bostadssituation. Här är jag trygg med mina barn och så vidare. De kan gå kvar i samma skola. Jag är inte trygg i 2, 3 eller 4 år, utan jag har en förutsägbarhet och en trygghet som gör det till en stabil boendeform. Och då kan den också konkurrera med äganderätten som stabil boendeform. Och gör man om det, då är man ju på väg in i moderat vision att hyreslägenheten är snarare en go-between-situation, så att säga. Eller möjligtvis då för de som inte har råd med ägare. Och då kommer alltid den här diskussionen som jag tycker är lite konstig rent logiskt faktiskt. Att nej, vi ska ha besittningsskydd även i ett marknadssystem. Och det är det vi har i nyproduktionsutredningen. Låt oss istället ta tariffer eller något sånt där. Och då brukar man ju klaga på att det här nuvarande systemet leder till inlåsningseffekter. Ja, det leder till inlåsningseffekter i den meningen att de som är inne i systemet byter gärna till andra lägenheter som är inne i systemet. Det vill säga, det är på systemnivå inom ett jättestort bestånd inlåsningen sker. När du bara inför den här typen av tariffer och så vidare, då låser du in per hushåll och per lägenhet. Alltså du går ifrån ett system som alltså kort sagt har en inlåsningseffekt men som egentligen i praktiken är mycket svagare till ett system där inlåsningseffekten blir faktiskt på familjenivå och lägenhetsnivå. Det är det vi ser till exempel med sådana här system som rent control i New York. Va? Lämna aldrig en rent control-lägenhet liksom, helt enkelt. Va? Och det där är ju så att jag tycker att det är väldigt märkligt resonerat många gånger där, att man säger att man vill någonting och sen föreslår man någonting som snarare förvärrar eller inte. Och det är ju till och med de mest marknadsförespråkarna som Lars Jonung till exempel har ju påpekat det. Ajabaja, det här är inte ett marknadssystem. Va? Men kruxet med att säga att vi ska bara ha ett marknadssystem så den där typen av inlåsningseffekter försvinner, då försvinner också hela besittningsskyddet och allting annat med den funktionen. Så det är inte så lätt att lösa helt. Martin, huvudrubriken idag var marknadshyror. Vem vinner och vem förlorar? Vad är din känsla och har hyresrätten framtiden för sig? Ja, nej men precis. Ja, men det tror jag att den har. Alltså, i grund och botten så handlar den här frågan om marknadshyror och om makt. Och var någonstans balanspunkten mellan hyresgäst och hyresvärd ska placeras någonstans. Och det har historiskt funnits en insikt om att ett starkt besittningsskydd, det vill säga hyresgästens rätt att bo kvar, måste ackompanjeras av ett skydd mot plötsliga hyresökningar. Och bruksvärdes- och förhandlingssystemet är liksom produkten av den insikten. Och när regeringen nu skissar på ett alternativsystem för nyproduktion så ser vi det som ett potentiellt första steg på vägen mot marknadshyror och hela beståndet. När hyresmarknaderna omregleras till andra länder, då är det den vägen man har vandrat. Det är först nyproduktion, sen tar man ledigblivna lägenheter, sen tar man alla och man gör det över en längre tid. Och det är därför vi stämmer i bäcken redan nu. Och för oss är det viktigt, centralt, att hyresgästerna fortsätter att ha rätten att förhandla kollektivt. Att vi fortsätter göra det efter bruksvärdesystemet, där vi utgår från hyresgästernas generella värderingar som om marknaden var i balans. Och det är viktigt för att vi vill att hyresrätten ska fortsätta vara en trygg upplåtelseform med förutsägbara boendekostnader. Och sen så är det också så, vi vill ju se åtgärder för att marknaden ska hamna i balans. Och det är inte fallet i många kommuner idag.
Förmånliga bygglån är ett sådant förslag som vi har, där samhället tar över en del av risken för bostadsbyggandet för att på så sätt hålla uppe byggandet i lågkonjunktur så att det inte går ner när det blir lediga resurser i samhället. Kommunal byggbonus för att få kommunerna att planera mer mark. Idag så är de alldeles för reaktiva. Vi vill att de ska vara proaktiva och hela tiden lägga ut mycket mark för bostadsbyggande. Och en skattereform för rättvisa mellan ägt och hyrt. Idag så är det ägda boendet har förmåner som det hyrda saknar, och det vi vill ha en rättvisa där. Avslutningsvis så säger vi nej till marknadshyror också i nyproduktion, men vi säger ja till reformer på bostadsmarknaden för att få den fungera bättre. Tack för det, Martin. Det får bli slutord. Tack alla för att ni deltog, Sandro, Fredrik och Martin. Jätteintressant, och debatten kommer minst sagt att fortsätta, är känslan. Och vem som eventuellt blir vinnare eller förlorare, det vet vi kanske också först om det införs. Så stort tack för det här lunchsamtalet. Tack. Tackar.